They are so hanging. Look at the tails on these monkeys. Wow. I've never seen these guys before. Okay, this. Go ahead. Please, these are the guereza monkey. And it's black and white coat and long white tail. Titta vad du står på. Vad är det? Du undrar vad man använder priset till. Ja, just det. Ja, precis. Det är jättebra. Det ser upp fukten. Såna, det är sån här jag har i mitt sovrum som heter 180 kvart. Det är bara en annan kött. Det är nog den andra sorten.